Hej allihopa! Nu är vi tillbaka igen med en, ja vad ska vi kalla detta? En ponyinventering. Ja, en ponyinventeringsvideo. jag har märkt att jag har inte så jättemånga ponys. Det är dubbla starcoins. Vi ska ha ponyveckan i Sneaky Dragons. Jag menar, ja, speak for itself liksom. Så jag har bett min kära vän Drew. Hon ska nu visa mig runt och helt enkelt hitta min bachelor. Ja. Men först ska vi invitera. Jag har tagit fram mina ponys. Alla mina ponys. Mm, det var väldigt inte många. Ja, jag ska visa här hur många det är. Jag får också använda araber under den här ponnyveckan, men de kommer inte ta fram. Ja, här har vi dem. Inte lucky där då, men här har vi dem. 4 stycken. Jellybean. Kommer tyvärr nog aldrig bli levlat Sture. sen har vi Diamond Spark. Det var nog en av mina första hästar tror jag faktiskt. Kalmaran där. Ja, den är fin. Sen har vi Baby Dragon. Det är ponyklubbhästen. Eller vad man ska kalla det. Ja, det sen är så fin. Ja, det är då. Och sen så har vi Rose Pie. Det är chikontecken. Och jag är så svag för den där färgen. Jag tycker det är så fin. Ja, men alltså den är söt. Den är skitsöt. Så det har... Ja, du behöver definitivt fler ponys. Det är liksom... Ja, ja, det är ju liksom... Och nu när alltså jag har ju varit inne på det här med dubbla Star Queens nu liksom, så det sticker till Fort Pinta. Fort Pinta, okej, okay, första anhalten. Jag hänger efter dig. Så ni ponys, håller duktiga där nu. Det är bra att lämna 4 ponys i stallgången. Ja, just det. Jag hoppas det är stängt i foderkammaren. Gud. Okej, nu är jag jättelat. Jag bor liksom i målen och åkt för att kvinta. Men så får det gå. Ursäkta att jag låter jättesurt, men jag är det. Så går vi ner och tittar på sötnoserna här nere. Jag antar att du inte vill kolla på gamla. Alltså de här jättegamla som ni såg, som jag hade i Yellowbean. Som var i level 1. ingen mer sådan om vi säger så. Så de kommer vi utesluta. Men annars så ska vi kika runt här. Så fort du levlat upp den till level 15 så får du köpa en ny gammal. Ja, men precis. Då kanske det blir sådana här liksom, kanske vill ha en till. Men det kanske blir lite hjälp av någon vänlig själ där. Muta någon där lite hos oss. Okay. Kolla vad de här är, de inte söta. Det är liksom lite, jag vet inte, lite skettis över dem eller någonting. Runda och goa. Och... Ett gäng med köttbullar på en båt. Ja. Yeah. Mm. Men de är så alltså, söta! Den här, ursäkta för de som har den här, men alltså det här är det original köttbullen. Lite sådär halvbränd sådär, men det är original köttbullen. Och nej, jag tänker inte köttbullen. Jag känner ett stort motstånd här. Jag är inte jättefödd av köttbullponys. Ja, men titta på den här. Den har ju ett hjärta på rumpan. Hur kan du motstå? Alltså, okej.
av alla de här så skulle jag ju faktiskt säga att den jag hjärtrumpen där och den här. Den här prickar jag, den har jag nästan på alla mina konton tror jag. Ja, alltså de är de finaste i sådana fall. Ja. Nej, men det här känns ju inte alls som att du var intresserad. Så att, nej, jag är inte sådär jätte hiphop på grund av, kan jag säga. Då får rulla fram någon annanstans. Det skulle vara rätt schysst om man kunde köra dem. Tänk om det var små vagnar. Så. Det hade ju varit ett skräp. Jag trodde du ramlade ner. Ja, eller kanske sprängt in i väggen. Men det är en annan sak. Okej, okay. I'm here. Vart ska vi? Vi kan väl ta transporten till Birks lantgård, för det är så långt. Birks. Ja, de har ju flyttat Connemarorna. Jag tänkte vi kunde kika på dem. Ja. Vad är det här? Det här är någonting. Vad hittar du för något? Jag hittar något. Det är väldigt funny. Jag hittar väldigt funny. Här? Ja, här kan det ju finnas saker också. Det glömde jag bort. Titta vad söt! Lite Welsh. Den var faktiskt fin. Det måste jag känna. Den var fin. Den är jättesöt. Okay. De har ju lite så här, huvudena liknar ju lite araben om du jämför liksom. Ja, precis. Och jag är ju jättesvag för araber. Jag älskar. I know. Ja, det är... Men kom nu, jag vill se om de verkligen står på Birks. Jag har inte varit och kollat, jag har bara hört rykten att de ska stå där nu. Okej, okay, jag måste ju se hur det ser ut där. Vad heter det? Heter det Birks Landgård? Ja, det gör det. Okej, okay. Jag bara letar i listan. Bara, nummer två. Okej, var det hästen då? Hallå? Hästen där. Jag har aldrig köpt hästar här så att jag är helt vilse. Men är de där uppe kanske? Ja. Ah. Här var det hästar. Ooh, titta! Massa hästar. Det är så sällan som jag... Här är ju alla de här. Mustangerna. Oj, det var länge sedan. Jag har den där pricken på något konto. Nej, det är Dottie, vet jag. Men här, Connemarorna är fina. Här är Connemarorna. Den hade jag ju då. Den här. Den. Flugskimmen. Ja. Det visst. Den har vi på ett annat konto. Den här tycker jag är så härlig. Den ser god ut nästan, den här. Jag vet inte vad det är med färgen. Maskens pony. Ja, eller hur? Den här tycker jag också är fin. Ja, den är jättegullig. Det är typ de jag tycker är fina. Ja. Kandidater? Den här får nog bli kandidaten i sådana fall. Eftersom jag har den. Jag vill gärna inte ha den typ. När jag har den på ett konto så får den vara den liksom. Jag försöker vara lite. Att inte ha samma. Om det inte är så att det är verkligen något som jag liksom bara. Okej, okay, nej, älskar. Typ som den som du rider på just nu. Ja. Sydhovens gård. Sydhovens gård. Det är bara på S. Japp. Så går vi till Sydhöven. Där. Och här har vi, vad har vi för kandidater här? Ja, här har vi ju massor med ponisar. Är det Welshen som står här? Nej, här står Kinkotyg och Gotlandsruss. Ah, okej. Okay. Alltså, jag tycker ju jättemycket om Kinkotygen. Den där har du ju, den är ju så fin. Jag har den svarta på denna konto. Den här. Alltså den är så häftig tycker jag. Så ovanlig färg. Den är ju där. Jag gillar den här krämaktiga också. Men jag har ju en som heter Byt. Så känns det lite. Ja, den kanske lite. Men den här, titta. Alltså de ser alltid arga ut.
Alltså, nej, de ser söta ut. De ser... Men, alltså, den här svarta ser alltid där ut. Jag har aldrig fått en bild när den ser glad ut. Ja, kanske. De kanske inte är så lätt att ta kort på. För de håller på hela tiden. Alltså, öronen alltså. Vi hade ett prat om det här om dem. Om att det är liksom typ en millisekund som de har båda öronen framåt. Ja, jo, de håller på hela tiden. Ja. Men alltså, russin, de är ju hur fina som helst. Ja, här, där har jag ju de svarta. Ja, alltså, men alla russin, jag tycker de känns mest ponny i hela spelet på något sätt. Deras ja. Trav, liksom, när de tippar fram så här, tripp, tripp, tripp. Men de är fina. Så, det kan man ha hur många som helst. Det kan man allihopa. Ja, nej, där är, alltså, jag gillar den bärsakta där. Jag gillar den första här. Och så den här i hörnet är ju liksom skitsatt. Ja, det är det. Men jag har faktiskt redan planerat att skaffa den på ett annat konto. Så det är därför jag inte vill skaffa den här. Ska vi springa ner till Welsh på en sån då? Welsh, ja. Mm. Då kan vi springa. Okej, okay. Då måste de hit ändå, eller? Typ. Ja. Typ runt omkring där någonstans. Yes. Kommer den här tävlingen här med ponytävling, kommer den vara här typ för evigt? Eller? Nej, den försvinner snart. Oh my god, får passa på. Då måste du ha en pony fort. Ja, men precis. Pony fort, köra den hela tiden där. Nu tappade jag helt koncentrationen, vart är vi på väg? Vi ska ta ermiten någonstans. Fort, ja, just det. Alltså jag brukar bara springa tills jag ser typ att den här ermitgrejen kommer upp. Och jag bara, okej, okay, det är där någonstans. Där, här borta är någonstans. Jag ser liksom tävlingsgrejen på kartan, så, så springer jag via där. Nej, jag sitter på det där urträdet ungefär. Den ligger till vänster. För jag vet, det stod några här ovanför. Och det är väl de äldre då? Ja, de är här uppe. Nej, okej. Vi svänger lite för kort, om man säger så. Lite för kort. Inte så ideliga. Yeah. Ja, de gamla står ju här uppe. Här står. Mm. Och det är väl, är detta Welsh just nu? Ja, det är Welsh. Men vi ska väl ha en av de nya? Ja, alltså finns det nya så vill jag ha hellre ha en ny som fall. Oj, jäklar, det var sten. Ding-ting. I och med att du gillar araber och så har du ingen Welsh, så känns det ju lite som att det här är... Alltså kandidaterna typ. Kandidater. Ja, du hade ju den i Fort Pinta också. Precis, den var vist. Mm. Och de här, alltså jag får nog hoppa av hästen bara för jag har lättare att se när jag hoppar av hästen. Så, där vet jag, du får ta hand om min häst. Okej, där har vi Björn. Eller typ Gisby. Ja. Okej. Alltså jag tror inte jag vill ha svart på grund av att jag har den andra i svart. Ja, okej. Okay. Nej, men alltså den här mörka fuxen är ju jättefin också. Ja, brun är... Ja. Och sen den här är fin också med... Den har som liksom som skimmelfläckar nästan. Eller vad man ska säga. Lite apelkastan när man tittar nära. Ja, alltså ja. Alla de här var väldigt fina. Ja, de är jättefina. Och den har, de har flätor. Ja, de kan ha jättefina manstilar. Men gud, så fina. Sen är jag ju väldigt svag för typ detaljer, om att du kollar på typ nosen eller så, och alla de har ju typ så här lite så här vid mule, något speciellt sådär, så de har ju ett bra jobb på de här, kan jag säga. Mm. Jag har jobbat. Alltså, den här som står här med mörkt huvud, det är inte riktigt min favorit.
Inte min heller. Jag kollade lite på den förut. Den var... vad ska man säga? Ja. alltså, den... Alltså jag kan tänka mig att den har olika liksom grejer. Alltså den har alla liksom, den här, liksom något speciellt med den. Men den är ju... Det passar inte på en häst. Eller, jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag har en känsla av att det här är någon sån här färg som på vintern så ser den annorlunda ut på sommaren eller någonting. Ja, men precis. Att den behöver ändra färg, typ. Ja. Att den typ ska ha mer liksom, typ som den har i ansiktet. Så att den är fin åtminstone halva året. Ja, men typ. Ja, men alltså, typ att den har den här färgen, ja, som har ansiktet på vintern. Ja, precis. Ja, och sen, ja, nu i sommaren kan man förstå liksom att, att man börjar liksom, man börjar raka dem lite och så vidare på grund av att, att det blir varmt. Ja, den tappar säkert vinterpälsen och så är den ljusare under. Ja, men eller det också. Liksom. Men klart du ska ha en Welsh pony. Ja, jag tror att det blir en Welsh. Alltså. Ja, du har så himla ont om ponnisar, så att... Jag har alltid haft det. På alla mina konton kan jag säga. Har alltid varit lack of ponies. Liksom. Så det, för jag har varit den här anti-ponnin ända sedan jag började spela. Så har det alltid varit liksom bara, nej, jag gillar inte ponies. Men nu har det ju kommit liksom jättefina. Och har du sett att det står ett Welsh pony typ B på dem? Ja, varför står det det? Jag vet inte. Alltså det var något som jag märkte när det var någon som sprang runt med, så var det stöd, så jag bara, varför står det typ B? Men det kanske är för att det är typ B. Alltså, jag menar, jag får kolla vad det står på de andra. Det är så, jag tror det står det enda svarsponning, men du kan ju kika. Jag ska kolla. Ah, vilket svårt val. Jag tror att det blir någon av de här och inte den vita, bara för att jag har köpt ganska många liksom vitaktiga nu senast. Det känns det som bara. Jag tror det blir någon av de här. Någon av de två du står mellan. De hade jag också valt mellan. Helt, ja, bra. Mellan de här. Antingen den jätteljusa eller den mörka. Mm, just det. Oj, gud, vad svårt. Japp. Yep. Har vi några bra namn till dem så kanske det blir lättare. Ja, den här är ju som... Är det kanske lite uppenbart? Det är som en cream, någonting. Det... Jag gillar ju när den har ett namn eller liksom, du vet, något sådär som flyter ihop. Ja, precis. Kan du... den, alltså om det gick så kunde den andra heta Brownie. Ja. Gud vad gulligt. Går det? Brown finns inte. Men hallå. Det skulle vara perfekt. Man kan kalla för Brownie. Du ska inte ha en corny till. Nej, jag har en corny. Jag vet. Så det räcker med en corny istället. Det här är ju det svåraste. De ska heta något också. Okej, men om du kommer på en för den ljusa så ska jag se om jag kan komma på för den här mörka här. Kan vi ta bort den och så ser vi vad vi har och Eggy. Eggy, det är min gud. Eggy. Vad har vi för den här då? Men gud, här är broken. Alltså, kaktus.
Okej. Jag måste stöpa någon av mina hästar till Eggy. Ja, men lite så. När man väl hittar något, man bara, åh, vad ska jag lära det? Okej. Jag vet att man inte kan kalla den för cookie dör. För att du har testat det. men coffee någonting. Man kan kalla den för coffee bean. Eller coffee cup. Coffee break. Det var faktiskt inte alls dumt. What's up? Coffee break. Okay, so vi kan se att han nu då. Coffee break. Det är väl. Den bruna. Ja. Okej. Okay. Coffee break. Blev det coffee break nu? Coffee break. Coffee break. Woohoo! Mm. En häst i en... Ja, oh, nej. Nu vill jag lämna. Grattis till nya hästen. Ja, men nu tycker jag. Tack, tack. Var tog min gamla häst? Inte är det med den. Tinnen bodde väl åtta? Ja, men se där. Vi hittade en häst till slut. Tack, tack, ja. Tack. Tack för bra hjälpen. Ja. Ja, men jag tycker också det. Det var... De nya välkena är verkligen... Men de passar dig. Ja, men just för att de är lite sådär ändå. De ser lite ut som, vad heter det? Det ser Arab. Ut på araben. Och, men det gör de IRL också, så att det... Ja, så jag tycker de är jättefina. Det är de. Jag vill gärna ha lite fler färger på dem. Men, Det kommer säkert. Kan du finna stallet med Welsh ponnyer? Nu måste du levla. Är det inte event ikväll eller? Jo, det är event ikväll faktiskt. Men jag vet inte vad det är vi ska göra riktigt. Men det är i alla fall, du har ju den där specialtävlingen. Ja, men precis. Så jag får väl i alla fall levla upp den så den har något. Något mer än det. Ja, precis. Något mer än bara level 1 liksom. Så jag får väl köra lite på den. Innan. Men tack så mycket du för hjälpen. Lite handla är jag bra på. Jajamän, det är det. Ja. Nej, men då ser vi hur då för denna gången. Så först vi snart igen. Hej då. Hej då.